Hej! Välkomna tillbaka! Nu ska vi fortsätta prata om romanen och idag så ska vi prata om gestaltning. Jag heter Hans Carstensen och jag har jobbat som romancoach, romanförfattare i snart 30 år och jag ska dela med mig några råd nu. Och herregud, prenumerera! Tryck på den röda knappen där nere om du vill vara säker på att inte missa något avsnitt. Nu kör vi! Gestaltning är det som gäller. Gestaltningen. Du som har skickat in manus till förlag eller du som har gått en skriva kurs, du har hört gestalta mer. Det är bra med gestaltning. Och vad betyder det här med gestaltning? Ja, det betyder ungefär visa, visa fram. Du har kanske hört det engelska uttrycket show, don't tell, berättar inte, visa det. Och man kan ju säga på svenska färdigförpackar inte, förklarar inte, utan visar det. För färdigförpackare och förklarar, så kommer inte läsaren få använda sin fantasi i så stor utsträckning. Mm, är det fortfarande lite luddigt? Vi tar ett exempel här. Den här beskrivningen. Han river sönder sin systers teckning. Jämför den med. Han är sjuk. Det första. Jag har gestaltat att han är sjuk i en handling. Och i det andra exemplet så förklarar jag det. Jag visar att det är det här det handlar om. Och då ser du att han river sönder sin systers täckning. Den skapar ju många fler bilder i huvudet. Helt plötsligt börjar jag fundera, var är vi någonstans? Är det barn? Kanske, vi kanske är på en, en förskola? Det kanske är flera syskon? och så vidare. Så jag får massor med bilder i huvudet. Men han är avundsjuk. Den Ge oss inte så många bilder. Vi vet inte vem det är som är avundsjuk. Vi vet inte om det är vuxen eller om det är ett barn. eller Vi vet inte var man befinner sig. Det är det som det handlar om. Gestaltning. Läsaren vill använda sin fantasi. Är det fortfarande lite oklart? Mm. Vi fortsätter ändå. För nu ska du få göra en övning. Och då kanske det blir lite mer klarare när du får göra någonting handgripligen. Här är jag färdigförpackat en sak. Hon är gåtfull. Jag har förklarat vad det handlar om. Din uppgift, det blir att försöka gestalta det här i handling. Låtsas som att du ser på henne genom ett nyckelhål. Du hör ingenting, du bara ser henne. Och genom de saker hon gör så ska vi läsare lista ut att hon är gåtfull. Okej, okay. kör! Man kan också säga att det här med gestaltning handlar om att ge gåtan istället för svaret. Vi ger läsaren en gåta som hon själv får pussla ihop. Och det passar ju väldigt bra för vi människor, vi är ju gåtfulla. Vi har ju alltid en bortvänd sida som vi inte själva är medvetna om också. Vi, vi, vi säger inte alltid sanningen om oss själva. Därför kan man ju till exempel gestalta väldigt mycket med en miljö. Ta den här gestaltningen till exempel. I kylskåpet så finns det tre burkar Norrlands guld. En äppel mer och en burk hjortronsylt. Ja, vad ger det för bilder? Jag vet inte. Jag bara improviserade det här på stört. Men det säger ju någonting om en människa. Eller det säger någonting om vem som bor där, vem som använder kylskåpet. För det är ju så med oss människor att vi säger också någonting om oss själva i vår frånvaro, när vi inte är där. Va? och därför är det väldigt effektivt ibland att gestalta med en miljöbeskrivning. Nu ska du få en till övning här. Den här gången ska du gestalta ett rum och du ska beskriva det så att vi förstår vem det är som bor här. Övningen går ut på att beskriva ett vardagsrum hos någon med kontrollbehov. Då går vi vidare. Kan man gestalta på andra sätt? Då? Ja, man kan faktiskt gestalta på många andra olika sätt. Man kan gestalta genom dialog till exempel. Dialog är intressant också för att vi människor säger så mycket vi inte menar eller menar fast vi inte har kontroll på det och så vidare och så vidare. Det räcker ju med att sitta på bussen och lyssna på människor som pratar eller spela in sig själv i ett snack med kompisarna och undra vad far vad pratar vi om egentligen? Så att man kan ju till exempel i en dialog Gestalta! Eller den här personen som har kontrollbehov, som bor i det här vardagsrummet. Tänk dig att du gestaltar honom när han pratar i telefon med en kompis. Eller hon pratar i telefon med en kompis. Och försök gestalta kontrollbehovet. Men bara i dialogen. Förklara inte, utan gestalta det. Sätt det i spel. Och låt läsaren gå på upptäcktsfärd. Man kan också gestalta i tankar. Och då kanske många säger, men tankar, det är väl tvärt emot gestaltning! Det är ju inte någon handling alls. Nej, men man kan gestalta i tankar faktiskt. I inre monolog och så vidare. Det går hur bra som helst. Vi människor är ju så här att vi, vi kan påstå en sak om oss själva som kanske inte alls är sann. Som vi bara önskar är sann. Det är väl väldigt intressant att gestalta en som har dåligt självförtroende men som tänker att den har väldigt bra självförtroende. Några brasklappar innan vi skiljs åt. Först. Att gestalta är inte detsamma som att översätta. Det måste man komma ihåg. Det är inte matematik det här, det är konstnärlig verksamhet. Det är jätteviktigt att komma ihåg. Så till exempel, han river sönder sin systers teckning. Där kan ju folk få andra bilder. Det här är någon som gör det här på skoj. Man kan få olika bilder i huvudet och så får det vara. Det är det som är gestaltningens styrka också, att den kan vara öppen. Den får ju inte vara hur öppen som helst. Det måste ju finnas en viss riktning i det. Så att läsaren inte blir helt lost. Men ni förstår vad jag menar. Så att, tänk på det att det är inte en matematisk formel. Du kan inte styra läsaren helt och tänka som du tänker. Och det sista, den sista brasklappen. Vad är det? Jo, ibland måste man undvika att gestalta. Ibland måste man färdigförpacka. Det är bara så. Ibland måste man förklara för att komma snabbare fram i handlingen. Man kanske inte vill gestalta en stad i Sverige på 30-talet för att visa att det är fattigt här. Man kanske behöver bara säga att det var fattigt. Folk åt varandra. Det fanns ingen elektricitet. Pang och sen så går man in på berättelsen och där kan kanske ett gestaltande börja av en person. Så att ibland måste man förklara. Det är också ett verktyg i prosa, författarens verktygslåda. Lycka till med romanen nu. Kom ihåg att prenumerera. Röda knappen där nere. Vi ses framöver.